Då ska jag undersöka om x lika med 2,4 är en rot till den här ekvationen. Så jag tittar på vänsterledet då. 25 gånger 2,4 minus 14. Vad är det för nånting? 25 gånger 2,4 minus 14. Det är 46. Högerledet då. 5 gånger 2,4 plus 34. Vad är det? Det är också 46. Så vänsterledet är lika med högerledet. Alltså är x lika med 2,4 en rot till ekvationen.